Två flygplan med passagerare flög rakt in i de kända tvillingtornen i New York i USA, eller World Trade Center som platsen också kallades. Och två plan till kraschade samtidigt på två andra platser i landet. I saw the plane hit the building. I can't say anything. Like an earthquake. Just shook. The building was shaking. Everybody's, I don't know if everybody's okay or not. It looks like a mess up there. It's bad. Were there other people that were hurt, were lying? There was a lot of people hurt. Omkring 3000 människor dog i de här krascherna som visade sig vara en av de största terroristattackerna i historien. And many of the emergency workers basically just happy to be alive. Certainly that picture tells it all. Terrorister är alltså människor som skräms och använder våld för att visa sin åsikt och få som de vill. Och det kom alltså fram att det var en terroristgrupp som kallades Al-Qaida som kapat, alltså tagit över planen och med mening kraschat dem för att skada så många som möjligt. Terroristerna som gjorde detta var inte från ett speciellt land utan det var människor från olika ställen som hade väldigt extrema tankar. Till exempel att alla inte är lika mycket värda. Bara någon månad efter 11 september attackerade USA landet Afghanistan med militärer och bomber och senare attackerade de även landet Irak. Det gjorde USA bland annat, menar de, för att stoppa terrorister och terroristledare som fanns där. Och i båda länderna hade USA länge kvar sina militärer. Krigen fick kritik för att många som inte hade med terrorism att göra skadades och dödades. Attacken den 11 september förändrade på många sätt hela världen. Flera länder började ha mycket hårdare lagar och hårdare säkerhetskontroller av människor. Vissa länder fick kritik för att lagarna var för hårda och ledde till att oskyldiga människor for illa eller greps. En annan stor världsförändring var att olika länder började planera tillsammans och forska mer för att hindra terrorbrott.